ingen som vill. Ja, men då kan vi ju åka tillbaka i den. Ja. Då. Ja, det ska bli det är en på, va? Ja. En ligger på. Aldrig hört från norska gissar.
den tar vi på slutet. Då, okay. Då tar vi karusellen. Ja, det vill gärna bli vettiga. Nu blir det karusellen. Det är någon på snus som börjar bana grill. Ja. Så får jag lov och sjunga grill. Ja. Och med en liten knatt och simmar. Oj, vad duktig de var. Ja, de kan ju från tidigare. Men det är bra att läsa simma.
Tillbaka till stugan. Ja. Är du rastlös? Ja. Han